Jag håller på att preppa lite grann och ska resa bort över helgen. Men vad har hänt den här veckan är ju... Det här anländer. MGT är ju bra effekt i akvariet. Nu syns det ju ingenting bara till mörkt. Men det är lite långsamt. Och funkar det med det som är kvar så blir det bit av en ton. Kolla lite vätskor, bara se till att alltihopa är påfyllt och fint inför att man ska iväg. Hade i Shallow så kröp en snigel in i avrinningen där i röret. Bara kanske hade skydd på för tillfället där. Och satt igen så det rann över här. Hela bänken helt dyngsur. Det är upptorkat och löst. Men det är läget. Det var spännande.